Hej och välkommen. Nu står vi här på Norrmalmstorg vid en Ukraina-demonstration som märker starten på kriget i Ukraina. Och vi ska ta tempen lite på folket och intervjua lite folk och se vad de tycker och tänker. Och glöm inte att like och subscribe om ni gillar. Skulle du kunna berätta lite om den här demonstrationen och varför du är här personligen? Vi samlas här varje måndag, kallas för måndagsrörelsen. Och det är Gunnar Hökmark och Fredrik Malm som har startat det här. Och just idag så ser du att det är väldigt mycket folk här, och det är väl för att just den här måndagen så sammanföll det med också den 3-åriga dagen för den fullskaliga invasionen. Och personligen, vad får dig att liksom brinna för det här? Ja, men jag tycker det är ett sånt orättfärdigt angrepp mot en demokrati. Vi har sett i Europa hur vår kontinent har plågats av världskrig, av diktatur, av totalitära idéer. Och återigen ser vi hur ett land i hjärtat av Europa blir invaderat, fullständigt överfallet av den ryska armén år 2022. Det är omöjligt tycker jag som europé och som medmänniska och som demokrat att acceptera det som sker nu. Och vi har stått här på Norrmalmstorg varje måndag i 3 år nu. Det är över 150 måndagar har vi stått här och det känns viktigt att göra det, och det är liksom det minsta vi kan göra tycker jag. It's been 3 years since I came to Sweden in March 2022 due to the full-scale invasion of Russia to Ukraine. And Alexander is a volunteer here. He came to pick up one of the ambulances back to Kharkiv from Sweden. All right. As a donation. All right, so you went all the way from Ukraine here and you're gonna drive this ambulance down back to Ukraine? Tak. Today come back to Ukraine. Today you go back to Ukraine? Back, yes. How long is the trip? No, all 4 days. 4 days? 4 days, yes. Wow. I came from Russia. I left the country in 2014. I want to express that I not agree with the current politics of my home country and to support Ukraine, freedom and democracy in general, I would say. And do you get a lot of pushback from other Russian people? We have a organization here that has a goal to support Ukraine, Russian organization like Russians Against War, and we make our own demonstrations and we do protests and we post on social media and try to support each other and Ukraine as well. But there are definitely many Russian people living in Sweden, especially living for a long time, who only actually see what happens in Russia through Russian propaganda media because they don't travel much to Russia. They see Russian TV, read Russian news instead of Swedish, and they have a picture of great, powerful, strong Russia, and they support it despite what the atrocities they do. Ja, men de har sjungit Ukrainas nationalsång. Det var första gången jag hörde den, Fy skäms. Men den var väldigt vacker och folk håller tal och klappar och viftar sina flaggor. Det är ambassadörer här och det är politiker här. Och vad tycker du om Sveriges liksom engagemang generellt i den här frågan? Är den hög? Är det bra? Eller skulle du behöva mer? Jag tycker att man som svensk ändå ska vara rätt stolt över det vi har gjort. Självklart kan vi göra mer, men det finns flera aspekter av det. Det civila samhället i Sverige har gjort enorma insatser. Samlat in hundratals miljoner kronor, minst säkerligen ett antal miljarder totalt sett till den ukrainska befolkningen, till försvaret där och så. I riksdagen så står alla 8 partier bakom Ukraina. Så är inte fallet i exempelvis Tyskland och andra länder där man har en extrem höger och en extrem vänster som inte stödjer Ukraina utan hejar på Ryssland. I Sverige finns det en politisk enighet och det är väldigt, väldigt viktigt tycker jag att det gör det. Det är jättebra, men det räcker inte. Det är för lite och för sent. Jag tycker det är fint hjältemodigt hur Ukraina står upp emot den här aggressionen. Om inte Ukraina stoppar den här aggressionen från Ryssland så är jag säker på att andra länder kommer att stå i tur. Så att de kämpar ju inte bara för sitt liv och sitt land utan även för oss.
Vad ser du för slut på den här konflikten då? I hope this year. This year. My best hopes are that we are gonna have peace this year. Лучше все вместе их как бы остановить. So Alexander suggests that united efforts of Ukraine and Europe are gonna do that much faster, and people should understand that Russians came to kill Ukrainians, and if we have no support, then the Europeans are gonna be the next to be killed. Yeah, our organization was declared undesirable in Russia. It means that person who organizes, like the Stirelson of the organization, would face up to 6 years in prison if they get to Russia. So it's kind of Right. But if you take part in our activities like just participant, it's just a fine. It's not a prison. So. Jo, vet du, jag var förra veckan här. Jag sa det till Högmark att snart blir det segerfester. Vi ska höja när de sjunger nationalsången. Och sedan vi alla börjar sjunga här. Och sedan alla sjunger nationalsången. Det blir fantastiskt fest. Kom och filma då. Ja, absolut. Det kan bli när som helst. Nej, det kan jag inte svara på. Det är svårt att säga. Ja, beroende på en viss man i USA, eller 2 män i USA till exempel. Ja. Jag tänkte komma dit faktiskt, det här som händer ju västerut. Hur tror du det kommer påverka om du får spekulera lite? President Trump gick på attack idag mot Ukrainas president Zelensky. I en social mediepost kallade president Trump Zelensky a dictator without election och fortsatte med vad som verkade som ett naket hot. Zelensky better move fast or he's not gonna have a country left. In the meantime, we are successful in negotiating an end to the war with Russia. Det är ett mönster, och i torsdags skuldbelade president Trump Zelensky för att ha startat kriget. Även fast det var Ryssland som invaderade Ukraina för 3 år sedan. You should have never started it. You could have made a deal. President Trump. Och president Zelensky tar det inte liggandes. Och han sa att president Trump är i en missinformationsbubbla och menar att han följer rysk propaganda. Nu är det ju osäkert. Alltså, det ser ju ut som att Trump han håller på och vänder, och då gäller det att stökar han till det, då får vi titta på Europa. Alltså, Europa är ju större ekonomiskt och befolkningsmässigt än Ryssland. Så att vi borde ju klara oss även utan USA, även om vi naturligtvis skulle vilja ha USA med oss i det här stödet. We have enormous support from Europe. Unfortunately, this doesn't happen with American partners. Yeah, but we have to be reasonable and probably have more meetings to push the governments to act in a way that would bring peace sooner. Jag tycker att det sätt man agerar på nu är ju enormt svekfullt gentemot Ukraina, och man på något sätt trycker sina allierade i Europa längre ifrån USA. Det tror jag är väldigt farligt faktiskt på sikt. Vi behöver varandra. Europa och USA behöver ett närmare samarbete, inte att Donald Trump går och gräver ett djupt dike däremellan. For a long time, America used to be like one of the examples of democracy and one of the countries that spread the ideas of democracy and freedom all around the world, and now in just a short period of time it reverted 180% degrees. So I really hope that Europe stands up now to replace this niche, let's say. Herr T är ju en större diktator än P. Men så du tycker att Trump är en värre diktator än Putin? Och se vad han har ställt till med på 4 veckor. Det är ju det är diktator. Det var någon som sa att Trump var en värre diktator än Putin. Skulle du hålla med om det? Ja, Putin är värst. Ännu värre. Jo. Nej, Putin är sämst. Ja, men Kim. Ja, absolut. Där är 2. Nu är demonstrationen slut och vi har fått ett par intryck och får höra vad folk tycker och tänker. Det har varit väldigt intressant och lugnt och fint. Tack så jättemycket för att ni kollar på videon, och glöm inte att like och subscriba. Och om ni verkligen gillar vårt content så får ni gärna swisha oss till det här numret nedan, så att ni stödjer oss i våra framtida projekt och videos. Tack så mycket.
Du, på YouTube Ja. så söker du Bubkes. B-U... Vänta nu. Vänta, och det. Det där är sms. Nej, Nej, det där är kamera. Ja, nu är det kamera. Men annars, vänta. Skriv där bara. Okej.